Hallå allihopa och välkommen tillbaka till kanalen Mustache. Det är jag som Danneboy. Vi kör vidare i Mario Kart Deluxe 8, eller 8 Deluxe. och då den sista waven har släppts nu. Och det kom faktiskt för några veckor sedan, men jag har varit lite upptagen med andra saker och varit lite sjuk. Så om jag är lite snuvig så vet ni varför. Men vi ska köra de här Grand Prix. Och när jag ser det här, det gör lite ont att det inte är alla stjärnor på allt. Jag har inte kört det här i vaneläget, men det här är de nya banorna. Så ser jag, även de gamla har jag inte tagit alla stjärnor, men det är i alla fall guld och det är väl det viktigaste, tänker jag. Men det är två stycken nya, och nya karaktärer här också nu. Kolla här! Vi har Peachette, vi har Diddy Kong, let's go! Vi har Funky Kong och vi har Pauline, very cool. Ska vi köra det? Peachette, varför inte? All right, let's go! Och ska vi se här, då är det då helt enkelt så att det är Acorn Cup. Vi har en tourbana, de som alltid är svårast. Vi har Rome, okej. Okay. Och så DK Mountain, det var min favoritbana i Double Dash. Jag älskar den banan. Man kan säkert inte gena på samma sätt i det här spelet som man kunde göra i originalet. Man kunde hoppa över lite hål och grejer då. Men den var cool. Daisy Circuit och Piranha Plant Cove. All right, all right, all right, all right, all right, all right. Jag känner, ursäkta om jag är lite snuvig. Jag har varit lite sjuk i en vecka, men jag är frisk nu, men jag är fortfarande lite så här. Så kan det vara, så kan det vara. Man måste vara sjuk ibland. Nu ska vi se här. Rome Avanti. Okej, okej. De här banorna är ju coola. Men återigen, jag har ju aldrig kört de här mobil Mario. Eller överhuvudtaget handhållet Mario, så alla de banorna för mig är helt nya. All right. Kan vi vinna? Kan vi vinna? Kan vi försvinna? Alltså den här, oj. Kolla kartan, den ser helt galen ut. hur ska jag ha koll på den här banan, tänkte jag. Den är helt sjuk. Oj, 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 oj. All right, all right, all right. Snyggt. Hej, vi får till och med leda. Vi får leda lite stund. Vad härligt för mig, härligt för Danneboy. Oj, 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 oj. Vi tar det väldigt lugnt här. Vi tar det väldigt lugnt här. Var ska jag? Alltså, nu ser jag ju kartan. Det är ganska tydligt för stunden vart man ska. Men samtidigt så... Oj, här då. Okej, båda vägarna. Jag bara chansar. Jag ser absolut piran ibland. Men jag vet inte, de här torrbanorna blir svåra ändå. Att se vart man ska hela tiden. Ah, det kommer ett blått skal. Ah... Kom igen. Ja. Ja, okej. Så man kör in i varandra på det här sättet. Nej, men sluta. Nu är ni taskig mot Danneboy. Nu är ni taskig mot Danneboy. Vad har jag för att förtjäna det här? Nu har vi en gubbe här uppe till och med. Dem reflexes. Inte ofta man har en sån där... som där trumma, jag vill säga. När man ligger etta, men... Så kan det gå. Okej, okay, alright, alright, alright. Ej, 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 ej. Ah, okej, okay, du ska på det vatten där. Det är som jag hela tiden. Åh, vad ska jag nu, vad ska jag nu? Det går bra, det går bra. Det fick jag lite payback på villagern i alla fall. Åh, oh, okej. Okay. Åh, oh, Jesus. Det här var ju fräck bana, jag gillar det. Men lite läskigt som sagt, i och med att jag inte riktigt vet vart jag ska, men det känns som det går bra. Det känns som det går bra. Och vi börjar också närma oss en mållinje här, va? Så vi hoppas på den. Åh, oh, kolla, sådana har lagt den här också. Kul. Mm. Varsågod, den bjuder jag på, den bjuder jag på. All right, wow, det där gick ju faktiskt förvånansvärt bra. Kan jag ta 3 stjärnor på den här? Vi får hålla tummarna. All right, coolt. Next race. Next race. All right, men det är fortfarande, det är alltid de banorna för jag brukar känna lite så här, bara, åh nej, hur ska det gå? Just för att de brukar vara så himla, de är så långa och så svåra. Man kan liksom aldrig vänja sig varje varv riktigt. Ja, nu kommer den. Nu kommer den. Ja, därför de där hålen där. Som var i slutet. Det där man kunde, i Double Dash kunde man slira, eller med mushroom kunde man hoppa över dem. Så var det 2 rad, då kunde han verkligen dra förbi folk. Så den var riktigt nice. Let's go DK Mountain. Ah, oh, wow. den här banan. Alltså verkligen av alla banor att hon la till så är det här verkligen så jag med glas. Ja, okej, jag sköt det. Den här är ju fantastisk. Let's go! Ja, kolla. Let's go! Yeah! Ja, det här blev ju nostalgiskt. Alright, alright. Ska vi se. Nej, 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 nej. Ja, det är flera som jag träffade här. Så jag är därför jag gav upp lite grann. Jag gav upp lite grann. Jag visste att jag skulle bli träffad. Vi ska se. Det kommer hålen här, va? Ska vi testa för skojs skull? Man kan! Om man har liksom riktigt... om man har ett bättre fart. Och det är kanske rätt vinkel. Den med staketen kommer jag inte ihåg som att de var där. Kanske är nytt. Kanske la in det för att de ville... Åh, här är... Den här är mycket värre. Wow! Ah, jag trodde jag träffade Link där, men gjorde jag inte. Rackars! Rackars! Noll mynt. Nu måste vi gå på en myntjakt där. Nej. Det kommer gå bra. Det kommer gå bra. Okej, vi tar lite sån här. Ta sån här. Tack. I need some stuff. I need all the stuff. Massa grejer. Tack. Alright. Okej, okej. Ska jag våga ta till? Nej, jag vågar. Jag är ledig just nu, så. Men det är i alla fall där man kunde gena. Så... Ja, jag tror... Wow, okej! Okay. Wow, okej. Okay. Jag är lite för risky ändå. Jag fick alltid ta för nära, så döm mig gärna. Här var det så bra, för här kör alla ändå i mitten, så det är bara att köra sån där. Det lär vara träffa. Jag tror jag träffar någon. Ja, det ser ut som Link stannar till där i alla fall. Då så, det här går ju smidigt ju. Det här går ju flytande. Yes. Nej, men inga blåa skal nu. Kom igen. Vad är det här? Hörrni ni? Ja, okej. Okay. Kom blixt också på det. Det var ju otippat. Ja, det är lugnt. Det är fint. Det är fint. Det är fint. Det kommer ikapp. Det kommer ikapp. Ja, men man kan till och med göra ett småhopp i så här småkraterna här. Är det en grej? Tvek. Syn på mig själv. Jag synar min egen tanke. Okej. Okay. All right. Oh, där var den. Åh, så nära. Så nära. Kill the crazy, kill the crazy. Yes. Yes. Ah, jag gillar det. Det var fantastisk. Fantastisk. Very nice. Ah, okej. Okay. All right. Okej. Okay. All right. Nej, men vi kör. Det här går ju bra. En av mina absolut favoritbanor ever. Det är den och så är det två Bowser-banor. Bowser's Castle som jag gillar. Det är typ alla mina favoriter. Jag vet inte varför. De är bara nice. Bra design på och de roliga att köra. Daisy Circuit. Här var jag från Wii. Just det. Mm. Very exciting. Princess Orange. Aww. Galaxy Air. Bra reklam. Kolla på sidorna. Alright, alright, alright. Var ska vi? Jag vet inte vad det ska. Jag bara kör. Så konstig bana. Så vassa kanter där. Nu är bra. Nu resten bara tror jag är lite lugnare. Men här känner jag igen. Det här kommer jag inte ihåg. Yes, yes, yes. In the lead. Hur länge får jag hålla det? Okej. Okay. Nej, du är förbi mig, hör du. Det tycker jag inte om. Vi drar ifrån lite grann i alla fall. Vi får se hur länge det håller, sagt. Men det löser sig. Här, det kommer dit. Okej. Jag försöker behålla så jag kan... Jag vill gärna ha med 3 stjärnorna, va? Den andra vägen nu. Förbaskat! Fan, här kör den hållet. Jag bara ändrar mig mitt i svängen. Let's go! Okej, ja, men det är röd. Så där är jag skyddat från i alla fall. Ej, chilla. Nej, inte till. Kom igen. Yo, what? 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 Hörni, chilla nu. Nu är det dags att chilla här. Kan inte ni skjuta varandra lite grann? Det där var bara dåligt. Åh nej! Hur ska det gå? Sista varvet! Det går. Allt går. Jag skulle verkligen behöva mer mynt nu. För nu känner jag att jag har förlorat så mycket. Jag vill ju skjuta på så mycket. Stopp och belägg. Det gick mycket sämre det här varvet. Men det är fine. Det är fine. Ah! Oh. Jag hann precis. Bra. Bra. Absolut. Jag skulle behöva mer mynt nu. Men det är fine. Det är fine. Jag fokuserar bara på att ta mig framåt istället. Här har vi den. Och så går vi in. Får vi något skydd? Jag måste ha något skydd. Okej. Åh, ett skydd. Ett skydd. Gud vad skönt. Det gick bra. Let's go! Yes. Ja, det är bra. Men så nu ser det ut som att jag får redan guldmedaljen. Men de 3 stjärnorna. Vi får se. Det blir spännande. Jag gör min grej. Very nice. Det här är Spliras nya. Piranha Plant Cove. I like it. Vi behöver mer undervattensbanor, de är coola. Let's go! Svår bana. Jag ser på kartan direkt. Jag blir direkt så här. Det här blir coolt. Jag känner det på mig. Yes! Okej, all right. Woo! Där! Okej. Ska se. Det är cheap så där bara. Du går till höger, jag går till vänster. Jag vet inte varför. Jag bara prövar lite variation här, va. Okej, jag måste få någonting att skjuta framåt. Sån, det var inte så bra att skjuta framåt inte. All right. Wow! Bro, what? Han gjorde en Danneboy och bara släckte bananskålar innan. Inte okej. Nej, jag missade till den där. Det var just dåliga reflexer. Det är fine. Okej. Jag bara skönt att miss till och med. Så kan det gå. Let's go. Jaha, okej. Ingenting. All right, känns bra. Nu ska vi se. Don't mind if I do really do. Varsågod. Jag vet inte, jag såg inte han se på kartan. Jag får upptagen till banan. Jag tror jag missade alla, men det var lite suget. Aj. Okej. Jag vågar inte. Jag blev feg. Nej. Okej. Det går framåt. Nej, men inte blåa skal, hörni. Stopp och belägg. En tredje väg alltså. Okej. Oj. Alltid jobbigt man ser de andra och går förbi där. Jag vet att den där är onödig där egentligen, men det är fine. Det är fine. Du, kan jag få ett boost till dig? Ja. Det var det jag var rädd för. Hörru du grabben. Jag ser vad jag ska, jag vet vad jag ska. Nej! Stopp! Inte nu i slutet! Nej! Rackarns! Nej, det är slutet! Det där gjorde jätteont. Precis som jag hette förra turneringen. Så frustrerande. Så kan det gå. Det är fine. Det var coola banor. Jag gillar dem. Vilka banor tyckte du var coolast? Skriv ner det i kommentarerna. Jag tror sista kuppen blir ju nästa video jag ska göra här. Det blir den sista kuppen också. Så det blir spännande att se vad den sista banorna blir. Men annars var det en väldigt cool DLC, måste jag säga. Återigen, jag var lite anti Waven, för jag var så peppad inför att 9 ska komma. Men samtidigt, det här är ju it's a good game. Och det var bra bara att slå till här, så det här var awesome. Tack så mycket i alla fall, nästa säsong. Hej då!